Men du vet, det betyder väldigt mycket tur att se norrsken. För japanerna är väldigt viktigt. Tydligen så är det också så här, om man liksom gör barn under norrskenet så ska det liksom vara... Ja, men grejen är att det finns ju stugor med takfönster här uppe. Ja, som japanerna. För att man ska göra barn under norrskenet. Ja, precis. Man ska se norrskenet under. Vad fint. Ja, det är fint. Det var en rätt omständig packningsprocedur innan vi kom iväg. Det gällde att få med rätt saker utan att det skulle väga för mycket. Men med blöjor, regnkläder, barnmat, miniapotek och tvättservetter, utöver grundpackningen, det vill säga tält, spritkök, sovsäckar och proviant, så landade ändå packningen, inklusive barn, på strax under 30 kilo. STFs rekommendation är att inte bära mer än 15 kilo om man är ovan. Det känns som om mina nyckelben håller på att fullständigt gå av. Jag vet att man vänjer sig om ett tag. Men, vi börjar med lite lätt stigning. Som uppvärmning. Precis. Och våra barn sover tungt. Lastade på framsidan. På kartan läste vi att Kungsleden är 14 mil lång. Lotta bar Vilja i en bärsjal och jag hade babybjörn. Banden skar redan efter 100 meter. Men du Ella, ja. När vi har gjort det här, då har vi liksom ingenting mer att bevisa.